Åh, är du här? Kolla kladdisen som jag köpte. Jag har köpt den till dig med. Schysst. Ja, men. Ät inte. Tänk på din flickvän. Men detta är 400 gram äkta kärlek och en razor sharp på det. Eller en sallad utan dressing med vatten. Yes, 1-0. Hur fan lever du? Jag tar dubbla dressingar. Man får kompensera salladen lite. 1-1. Men du måste ju följa ditt hjärta. Ditt hjärta kan ju inte prata. Hur tänker du? Din mage verkar kunna det i alla fall. 2-1 först till 3. Nej, till 4. Ingen vill gosa med pinne. 3-1. Vem vill gosa med en fläskkotlett då? Ha! Yes, 2-3.